Go vegan. Alicia, och nu så är det dags för en, ja, men en god laddning populärkultur. Vi ska grotta ner oss i lite viktiga grejer som har hänt i veckan. Och i studion med oss nu har vi Matilda Wildmark. Hallå, hallå. Din radiodebut, säger jajamän, du? Jajamän, första gången. Ja, och alltså, du kunde inte komma till en bättre show. Håller med 100%. Du är komiker, du är poddare, du har bland annat matpodden Tabberas. Jajamän. Som fokar då på favoriträtter. Vad är din favoriträtt kanske, och den bästa maträtten, och varför? Ja, men det är väl, jag skulle säga panerad ost med tartarsås är nog en stor favorit för mig. Okay. Det känns nästan olagligt dekadent att man bara får skära en tjock skiva ost, panera den, steka den, dränka den i sås, och så är det liksom en huvudrätt. Vad är det som bryter det saltiga då? Vad har man till? Man brukar ju ha typ någon sorts kål eller sådär, typ rödkål och sådär, så blir det lite syrligt typ. Ja. Fan vad gott det lät. Ja. Det är som mat och liksom komik. Ja. Finns det någon rolig maträtt? Någon rolig maträtt? Ja, men kära och käla låter likadant. Kära och käla sounds the same. So it's a vegan irony. Man får in en ballong. Kära en käla en skiva ost. Ballongen.